Min sjukdom har jag haft sedan jag var 5 år. Fick det som barnreumatism och nu har det utvecklats till vanlig reumatism. Ja, tycker om det också. Jag kan gå inomhus väldigt korta sträckor. Utomhus är det ganska omöjligt. Ojämnt underlag. Om det är ett gruskorn som ligger fel och så kan det liksom göra ont. Ibland kan jag bli riktigt arg på min sjukdom. Men när jag börjar sjunga så kan jag släppa det. Då blir det kul igen. Och det är det livet ska gå ut på. Annars så blir det liksom värdelöst. Nu i delfinalen ska jag sjunga Hela min värld från Lilla Sjöjungfrun. Det kommer bli bra. Räknar man ting, tror man nog lätt. Allt det jag har måste vara komplett. Ser du en flicka i mig, med allt hon kan önska sig. Hon kan få pärlor och guld. Letar hon lite, skatt gör man full. Ser jag omkring en gång till, visst. Hon har allt hon vill. Jag vill se dem dansa ovan omkring på två. Vad den heter? Jo, ben. Benar och stjärt tar det inte långt. Ben är ett måste om man vill dansa och räcka upp till en. Vad är det nu? Gren. Långt ovanför finns det ett land där man kan gå. Johanna Eriksson! Gick det bra det där? Ja. Shirley! Ja, Johanna. Jag är egentligen lite chockad över att jag har fallit så för dig. För jag gillar raspiga, hesa röster. Bonnie Taylor, Tina Turner, du vet så här. Men det är någonting med dig i kombination med din röst som bara... gör mig tårögd och jag ryser och du är underbar. För mig råder det ingen tvekan. Det är fantastiskt bra, det är gripande, det är klockrent framfört och jag hoppas att vi får se dig i finalen. Bra, bra. Johanna, du är en av dem jag har sett fram emot att se mest här ikväll och mina förväntningar är infinnades verkligen. Du har en förmåga att fylla den här scenen med bara dig och din röst. Och det är helt fantastiskt. Det är bra, Jenny. Johanna, jag tycker att du är helt magisk. Jag tycker att du är som utklippt ur en Disney-film. Jag tycker att Sverige till och med är för litet för dig. Jag tycker att du ska till USA med din fantastiska röst och ditt vackra ansikte. Så du är en stjärna. Tack så mycket, Jörgen. Ja, det är väl inget att klaga på det där, va? Ganska bra grejer. Ja. Älskar du alla Disney-filmer? Ja. Om du går till final, blir det en annan låt då? Ja, en annan låt blir det. Men från Disney? Nej. Inte? Nej. Vet du redan nu hur du ska sjunga? Ja. Säg ingenting. Låt det vara en hemlis. Johanna Eriksson, tack så mycket.